ska vi sammanfatta det här passet också med vår panel. Så jag välkomnar också upp på scenen Ingrid Bengtsson Rjavec som är hälso- och sjukvårdsdirektör i Region Skåne. Anna Johansson, socialchef Stockholms Stadsmission och så Annika Strandhäll, vår socialförsäkringsminister. Och jag tänkte faktiskt, Anna, du som befinner dig mitt ute i verkligheten och jag vet att ni på Stockholms Stadsmission brukar säga att vi vet lite innan alla andra vad det är som är på väg att hända i Sverige. Och vad är det du ser då utifrån ohälsoperspektivet? Hoppsan, säger vi verkligen det? Det låter ambitiöst, tycker jag. Ja, det har du sagt, det har jag hört. Mm. Jag har liksom synska förmågor. Nej, men jag funderade på vad ska jag bidra med i det här perspektivet. Det som Olle nämner, det här med att vi möter i hög grad kanske inte gradienten utan de marginaliserade grupperna. Det tror jag är sant. För det första så tror jag att vi träffar människor som befinner sig i högre grad av social utestängning eller social utsatthet än andra aktörer kanske. Jag vet till exempel när Stockholms stad nyligen gjorde en kartläggning av människor som lever i hemlöshet i Stockholm så visade det sig att av de personer som lever på gatan, som lever i akut hemlöshet, 70% av dem hade alls ingen kontakt med det offentliga systemet, bara med frivilliga organisationer. Det är det ena. Det andra jag tänker att vi möter människor som andra aktörer inte möter alls av olika skäl, till exempel på grund av rättsliga identiteter. Det kan handla om papperslösa och gömda, irreguljära migranter. Det kan handla om EU-medborgare på olika sätt. Så. Och vad ser vi då? Ja, men jag tänker att om jag skulle liksom mynta ett nytt begrepp så skulle jag vilja säga att det är någon slags hälsoparadox som jag tror att vi ser. Eller så skulle man kunna kalla det för en utsatthetsparadox. Jag tycker att vi ofta märker att de människor som har svårast att nå tillgodogöra sig jämlik hälsa, svårast att nå olika insatser, liksom tuffast förutsättningar. De står längst ifrån insatser, hjälp, stöd. Det här, och den här paradoxen består lite av att man behöver ibland... Vi har ju ett välfärdssystem som är väl utbyggt, men det är så komplext så att man behöver ibland stöd för att söka stöd. Man behöver hjälp för att tillgodogöra sig hjälp. Man behöver vara ganska frisk för att kunna söka vård. Och det är väl det som är den här paradoxen. Det tror jag vi ser, om jag ska liksom spana lite. Men ser ni också grupper, jag tänker på, nu talar du om marginaliserade, men att det kommer nya sorters grupper och människor till er som inte riktigt fångas upp så att säga, av systemet eller vågar söka hjälp? Ja, men jag är väldigt glad att vi pratar om den här liksom breda definitionen av hälsa, de olika sociala dimensionerna, för jag tror absolut att det hänger samman. Och jag tänker till exempel en av de grupper som jag funderar väldigt mycket kring, det är ju papperslösa gömda barn som vi möter i ganska hög grad. Det tror jag andra civilsamhällesorganisationer gör också. Jag tror också att den gruppen kommer öka under 2016 och framåt, inte minst utifrån liksom hur situationen har sett ut under 2015 med flyktingmänniskor som flyr. Och jag tänker att det är klart att vi utifrån den gruppen har vi riggat olika saker som samhälle. Det är ju så idag att om man lever i Sverige som papperslös eller gömd barn och liksom får ett komplicerat benbrott så kan man ju söka vård för det. Men om man själv eller nära anhörig utsätts för sexualiserat våld så är man i princip helt rättslös. Och jag tänker, apropå hälsa, jag tror att vi alla liksom intuitivt förstår vad händer med det barnet som inte äter sig mätt, som flyttar kanske flera gånger i veckan, som utsätts för brott till exempel eller våld och inte kan liksom söka stöd hos polis och socialtjänst på grund av sin rättsliga identitet. Men samtidigt där vi säger, ja men man har rätt till sjukvård. Där tänker jag att då blir ju hälsoperspektivet bristande, faktiskt. Och samtidigt så, Olle, du poängterade att det är ändå kanske lättare att se just de här grupperna och svårare att liksom titta på, hålla fokus på hela bilden av de stigande ojämlikheterna. Men jag tänker, du befinner dig ju i Skåne. Och vad kan du se redan nu som fungerar när det gäller just att överbrygga
rent konkreta åtgärder överbrygga de här ojämlikheterna? Det som jag gläder mig och som jag sett de senaste åren, det är att man har flyttat fokus. Man har flyttat fokus från tabletter och rena behandlingar till att faktiskt börja prata om hälsan och hälsans betydelse, om det förebyggande arbetet och ohälsan i stort. Sen kan jag ju säga att vi pratar mycket om det på kanske på den administrativa nivån. Och vår utmaning är ju att få professionen till att intressera sig för att jobba förebyggande. Att i samband med ett läkarbesök faktiskt fråga patienten hur de mår och om de har vad de har för typ av livsstil, så att säga, om det finns något vi kan göra där. Och likaså att man redan tidigt i samband med mödravårdsbesöket sätter in insatser när man ser att här kanske det finns en förälder som kommer att få problem framöver. Där tycker jag att vi har flyttat fokus. Och sen gör vi ju naturligtvis insatser hela tiden. Och en jämlik hälsa, det som är vår stora utmaning, jag tror du var inne på det också, Ola, det är ju tillgängligheten till vård. Kan vi erbjuda en tillgänglighet, alltså en köfri vård, så tror jag att vi har kommit jättelångt i arbetet med att kunna skapa en jämlik vård. Vad upplever du brister idag i er region? Ja, men vi befinner oss i samma tråkiga verklighet som resten av sjukvårdssverige, att vi har ökade kostnader, sämre produktion och lägre produktion än tidigare och problem att kunna skapa en tillgänglig vård. Bland annat för att vi har svårt att få tag på rätt kompetenser. Och det är ju en utmaning för vår del, och du kommer in lite grann på det Annika varit inne på, att här ser vi att sjukskrivningarna i vår verksamhet har ökat väldigt markant då. Och då måste vi fundera på, gör vi rätt saker? Gör rätt personer och funktioner? Eller gör man rätt saker på rätt funktioner? Finns det andra kompetenser som man kan plocka in i vården till exempel? Arbetslösa ungdomar, vi jobbar med servicemedarbetare där vi plockar in arbetslösa ungdomar för att avlasta sjukvården. Sjuksköterskan ska inte behöva gå och hälla upp saft till patienter. Det finns faktiskt andra som kan göra det. Sjuksköterskan ska ägna sig åt det de är duktiga på. Och få in det tänket i vårdapparaten är jätteviktigt. Och det kan ju också göra att det avlastar både professionen, minskar sjukskrivningar, man känner att man har ett större värde i jobbet. Plus att man får in både arbetslösa ungdomar men också människor med annan bakgrund, annat språk, som vi ser att vi kommer behöva framgent, eftersom vi har många 40-talister som har utländsk bakgrund. Och när man blir lite äldre så tappar man sitt språk. Och ska vi kunna ge dem en jämlik vård så måste vi kunna i alla fall prata med dem på samma språk. Några väldigt konkreta åtgärder, Annika Strandhäll, men om man då lyfter blicken och det som Olle lyfte här med våra välfärdssystem och möjligheten att använda dem och styra utvecklingen på ett mycket mer hårt sätt. Mm. Vad säger du om det? Så är det ju naturligtvis. Jag kommer ju in i det här från ett mycket mer politiskt perspektiv. Jag skulle vilja kommentera det som sades här tidigare också lite kort. Men det är klart att vi över tid har sett att klyftorna har ökat. Det bekräftas ju också av forskare och andra. Och inte minst, jag tror att det var Olle som påpekade det här, att i de fall där individer får mindre att röra sig med så blir ju de kollektiva välfärdssystemen så mycket viktigare. Att de finns då, att de kan stötta upp. Jag brukar ibland just ta exemplet med ensamstående mammor i Sverige, som är ju en av de grupperna som kanske är också mest ekonomiskt utsatta. Där vi kan se att var fjärde ensamstående mamma i Sverige idag behöver söka försörjningsstöd och komplettera med för att klara av månadens utgifter. Så att det är ju också en av de fokusen som naturligtvis jag har som regeringsföreträdare i det här. Nu har vi pratat mycket sjukskrivningar idag, men jag har ju också ägnat mycket av min tid det senaste året åt inte minst den ekonomiska familjepolitiken. Bland annat med fokus på just de här grupperna. Vi har ju också ett vallöfte om ett höjt barnbidrag. Och vi har väl haft lite stora diskussioner kring barnbidragets möjligheter, ungefär som du var inne på det här, Olle. Så jag kände att jag fick lite backup i det där, vilket gladde mig mycket. Men också när vi pratar om ekonomiskt utsatta grupper som jag har på mitt bord, så pratar vi om pensionärerna till exempel. Där vi också har ett genderperspektiv på det som en konsekvens av de här andra sakerna jag lyfte förut. Med en ganska stor grupp pensionärer idag, kvinnliga pensionärer som har det väldigt
svårt. Så att det är ju insatser som behövs på flera håll för att skapa en jämlikhet. Och där vi som politiker och med de generella välfärdssystem vi har stora möjligheter om vi nu gör rätt saker. Sen måste jag också kommentera ändå det som du säger kring hälso- och sjukvården. Där, för det är ju så... Alltså om vi ser att det är här vi har de stora sjukskrivningarna. Vi har alltså de stora sjukskrivningarna inom de områden där vi har de stora bristerna de kommande åren. Inom kommun- och landstingssektorn så kommer man fram till 2025 någonstans behöva rekrytera 500 000 nya medarbetare. Väldigt många av de här undersköterskor, det är sjuksköterskor. Och där tror jag att en sådan sak är förutom de här psykosociala... mer strukturerat psykosocialt arbete ute på arbetsplatserna, så är det precis det som sägs här, att våga titta på hälso- och sjukvården med lite nya glasögon. Vi har haft en riktning under ganska många år som handlat om att sjuksköterskor ska göra allt och läkare ska administrera själv, och som har plockat bort andra yrkesgrupper. Nu slår pendeln tillbaks, tror jag, och det är jätteviktigt att den får göra det. Men Olle, hur stor del, alltså, det kokar ju på något sätt tillbaka, vi kommer tillbaka hela tiden till arbetsmiljöfrågor. Hur stor del av ohälsan går att lösa genom att fokusera på det? Jag har inga... Det var faktiskt... Nej, det var en dumt formulerad fråga. Nej, men det var en jättebra formulerad. Det var huvudfrågan i min avhandling, men den kom 25 år sedan. Så att det är lite inaktuell. Men då var ju arbetsmiljön faktiskt den största. Den stod för ungefär 25% av ojämlikheten. Så arbetslivet är väldigt centralt. Och det här handlar ju... som vi har precis varit inne om här, alltså i offentlig sektor. Vi har blivit väldigt lean production. Och du pratade förut, var det 14 miljarder som sjukskrivningen kostar. Så när man pratar sociala investeringar som är populärt, men när man tar det, vad skulle tänket i princip kunna vara? Ja, det skulle ju kunna vara att man sparar pengar här och satsar där, eller tvärtom satsar här och sparar där. Och 14 miljarder skulle bli ganska många extra händer och fötter i vård och skola och dagis och sådär, som kanske skulle bidra till att spara in de här pengarna. Här, det är frågor som ligger på en lite högre nivå delvis än vad den här kommissionen kan syssla med, men att fundera i de här lite helt andra termerna. Vi har en stor, om vi skulle göra om systemet från början, hur skulle det se ut då? Skulle vi kunna då använda samma medel vi har i det offentliga fast på ett annat sätt och få ut mer effekt och dessutom minska sjukskrivningar? Det vore ju så att säga evreka på något sätt. Olle nämnde lean production, hur vi liksom, vårt arbetsliv har hårdnat på många sätt, och en lite sådär flummig fråga. Vi talade igår om flyktingbarnen och deras välmående, och att en viktig faktor där var en liksom förtröstan i framtiden, att man hade en säkerhet och en trygghet, så att säga. Och egentligen så gäller det väl oss alla på något sätt. Och då tänker jag på de som ni möter i Stadsmissionens verksamhet. Kan du märka att det liksom är konsekvensen av något hårdnat klimat i största allmänhet? Nej, men absolut. Jag tänker att vi... ofta pratar om vikten av liksom existentiell hälsa. Det är väl liksom det som på något sätt, det är ett begrepp som också WHO använder sig av, att liksom de dimensionerna ibland också påverkar den liksom objektiva hälsan. Hur man tilltro till känslan av liksom sammanhang, känslan av tillhörighet, känslan av egen makt, inflytande kallar du det för, påverkar hur jag faktiskt upplever liksom min objektiva situation. Och liksom det där benbrottet eller den andra situationen kanske inte är lika allvarlig om jag känner att jag har ändå ett sammanhang, en tillhörighet, jag får vara med. Och då är det naturligtvis så att det är många människor som känner att de inte får vara med. Så är det ju. Och vad kan man göra där rent konkret helt enkelt? Är det mig? Ja, utifrån det, men privat näringsliv är en sak, men offentlig sektor, precis som du var inne på tidigare, har ju stora möjligheter att bjuda på en annan verklighet. Självklart, jag tänkte på det också från det förra inlägget som Anna gjorde också. När jag tillträdde som socialförsäkringsminister så var en av de första sakerna var att jag fick motta en uppvaktning från Stockholms alla diakoner som beskrev den utveckling som de upplevde har skett de senaste 10 åren. Och då tänker jag på det som du är ute för och talar kring, både det här att man upplevde sig som att få ta över socialtjänstens roll, men också det här att vara ett stöd för att kunna söka stöd hos myndigheter, och den rädsla som vi ser hos allt större grupper i att också närma sig myndighets Sverige.
Och där har ju vi helt klart ett fortsatt arbete att göra. Jag är ju själv ansvarig för Försäkringskassan som myndighet. Att tillgängliggöra också myndigheterna och myndigheternas både resurser som vi har och de förmåner som vi har för de grupper som är berättigade till. Jag brukar ibland bli exemplifierad just med de fattiga pensionärerna. Där jag kan konstatera att när det gäller bostadstillägg för pensionärer, som är en icke föraktlig andel av många pensionärers totala inkomst per månad, så har vi idag i Sverige ungefär 140 000 berättigade pensionärer som inte söker bostadsbidrag av flera olika skäl. Då. Dels att man kanske inte vet hur man gör, att man tycker det är jobbigt med alla blanketter och sånt där. Men också, skulle jag vilja säga, den här rädslan eller känslan av att det är fult att ta emot bidrag trots att man har rätt till dem. Så att det finns absolut mer som man kan göra också som politiker för att tillgängliggöra de saker som våra medborgare har rätt till. Mm. Gabriel Wikström igår talade om att han planerade för den nästa stora reformen. Det var oklart vad han egentligen skulle komma att bestå av, men är det det som är lösningen, eller hur ska det gå till det här egentligen? Jag tror också att han sa att de stora reformernas tid var förbi, att det är många så jag vet inte om vi hörde samma Gabriel Wikström, men alltså att det, jag tror ju på det att vi, det är ganska många små, det finns inte en universell lösning, utan det är massa små olika delar som måste till. Och bara två exempel, två reflektioner av det som sades nyss. Du nämnde bostadstillägg som ett, alltså man inte söker, men det är ju också nackdelen med de bidrag man måste söka. Det barnbidraget ju är ett väldigt bra exempel på saker som bara tickar in med automatik. Därmed blir det väldigt lätt att administrera och ganska kostnadseffektivt. Även Finanspolitiska rådet har ju räknat på det. Det andra var den här diskussionen om det existentiella. Och jag, som forskare har jag ägnat ganska mycket tid åt forskning om känsla av sammanhang och så. Det är ju väldigt svårt att påverka direkt, och det tror jag inte heller samhället ska göra. Däremot så hopp, tillit, tillhörighet, sammanhang kan ju skapas av bättre ekonomiska villkor för ensamstående mammor till exempel. Så samhällets medel är kanske inte att försöka skapa tillit direkt, men att ge folk lite mer jämlika förutsättningar. Till exempel ensamstående mammor och deras barn. Om de har möjlighet att köpa de gympaskor som de andra barnen har, så är de på ett sätt mycket lättare med i gruppen. Och den här sortens indirekt politik tror jag är vägen framåt, och den är inte så innovativ. Men alltså det ibland kan det finnas, tror jag, behov av mer innovativt tänk, som det här med hur kan vi använda de 14 miljarderna på ett bättre sätt. Mm. Så att både långsiktigt stort tänk och lite konkret här och nu är väl vår målsättning i alla fall. Och om man tittar då konkret på den ohälsa som Annika Strandhäll berättade om när det gäller kvinnor bland annat, och kopplar det till socialförsäkringssystemet. Man tittar på föräldraförsäkringen till exempel, är det läge att göra om den? Ja, det är det ju definitivt. Det har varit läge väldigt länge att göra om föräldraförsäkringen. Den har gått från att vara en del av lösningen, brukar jag säga, till att faktiskt vara en del av problemet idag. Är det dags att kvotera? Är det du säger? Nej, men det är ju självklart så att med det arbetsliv som vi har idag och den fullständiga skilda situation som vi har jämförelsevis med 70-talet när det handlar om kvinnors arbetskraftsdeltagande, utbildningsnivå, tillgång och delaktighet i samhället. Det vi normalt sett förväntar oss utav föräldraskap i Sverige idag när det gäller deltagande utav båda föräldrarna, så är det klart att har man då en föräldraförsäkring som 1974 när den infördes faktiskt var och är individualiserad. Båda föräldrarna har 240 dagar. Sen införde vi den här överlåtelsemöjligheten där vi kan konstatera att 90% av dagarna överlåts på mamman fortfarande 2015 för barn under 2 år. Då är det ju någonting i den reformen som inte fungerar som det var tänkt. Och idag så understödjer det den att kvinnor blir borta väldigt länge från arbetsmarknaden. Och vi ser ju då klart och tydligt i andra studier hur det också påverkar kvinnors livsinkomst, ekonomiska utveckling och hälsa. Så vi har ju tillsatt en utredning som ska se över hela föräldraförsäkringen. Inte bara, för jag är så trött på debatten om när vi ska vika nästa månad, utan se över hela föräldraförsäkringen. Hur åstadkommer vi en föräldraförsäkring som stödjer ett modernt familjeliv i Sverige idag och som också tar hänsyn till de här olika delarna som vi ser när det gäller utveckling av familjeliv och arbetsliv. Så att det hoppas vi kunna presentera. Sjukpenningssystemet? Det finns absolut mycket att göra. Vi har ju presenterat en del förändringar nu och vi har lagt fram ett åtgärdspaket när det gäller ohälsan. Men även där så har vi ju en fortsatt debatt i relationen mellan till exempel sjukersättning och sjukpenning. Ja, det finns mycket kvar att göra kan man väl säga.
Du kommer från en region där man ju ändå, i Malmö till exempel, Malmökommissionen, där man ju verkligen har gått utanför stuprören för att lösa de här frågorna på ett helt annat sätt. Hur fungerar det så att säga? Hur tycker du utifrån ett hälsoperspektiv? Jag tycker att Malmökommissionen har gjort ett fantastiskt jobb, för de har ju visat på att det finns ju andra sektorer än bara egentligen den kommunala och landstingskommunala sektorn som måste jobba med hälsa och förebyggande hälso- och sjukvård. Man har ju involverat föreningsliv och många andra. Det som jag tycker är viktigt här också, det är ju att kommissionen är klar med sitt arbete. Frågan är bara hur ska vi kunna ta det vidare? Hur ska vi få detta till att bli levande och en del av vår vardag, vår gemensamma vardag? För det är här återigen vi stöter på den krassa verkligheten att vi har olika stuprör. Även vi har ju vår skattebas och vi har skatteväxlat på en nivå för vissa saker och kommunerna på en annan sak. Och vi märker det hela tiden, så fort vi börjar prata om pengar så är vi inte överens. Vi kan vara överens om sakinnehållet, vi kan vara överens om problematiken och så vidare. Men så fort det rör sig om att vi ska flytta pengar från ett rör till ett annat. Och det intressanta här är att som medborgare så bryr man sig inte ett jäkla dugg om var pengarna kommer ifrån. För det är ju våra skattepengar tycker man. Utan det är vi lite grann som i den här världen som käbblar. Och då är det både på politisk nivå men också på tjänstemannanivå. Så det tycker jag det är liksom utmaningen att få detta här till att bli sömlöst. Och att det ska finnas, liksom ska finnas i ryggmärgen i det fortsatta arbetet. Vilken roll har frivilliga organisationerna i det arbetet? Men jag tänker, det är såklart så att den idéburna sektorn har inte förutsättningar att skapa strukturella förutsättningar för hälsa i Sverige, så är det ju. Jag tänker att vi får ta en annan roll. Och där tror jag att vi ska bygga på det som är liksom våran särart och styrka, att vi är ganska små, vi är flexibla, vi har snabba beslutsvägar, vi är förvisso demokratiskt styrda men inte av liksom på samma sätt som kommuner och landsting. Vi kan jobba med modellutvecklingar och metodutvecklingar. Vi kan prova saker, vi kan testa. Vi kan lämna rekommendationer och vi kan vara liksom röstbärare för grupper som inte kommer till tals annars. Men jag tror att det, liksom, det stora strukturella arbetet kan varken vi driva eller ansvara för och ska inte driva eller ansvara för. Mm. Olle, avslutningsvis här, när det gäller inkomst, vi återknyter till Kate Picketts anförande här. Hur avgörande är det att vi stoppar, tror du, ökningen av inkomstklyftorna? Ja, jag tror väl att det... Vi ska väl komma ihåg att Sverige fortfarande ligger på en låg nivå när det gäller inkomst och jämlikhet. Sen tror ju jag förstås att det handlar inte så mycket om inkomst och jämlikheten i sig, utan vem som har pengar och vad man kan göra med dem. Och där är ju de här transfereringssystemen vi har viktiga, och vad vi tar ut skatt någonstans, om det är sån här moms som alla betalar lika eller om vi har något annat system. Så skattepolitik blir i den meningen ganska viktigt. Men framförallt omfördelningsmöjligheterna inom systemen, antingen om det är subventionerade tjänster eller olika transfereringar. Mm. Där har vi gjort historiskt väldigt mycket. Där tror jag man kan göra mer och bättre. Mm. Som sagt, nästa år kommer er slutbetänkande. Ja. Ja. Är du stressad? Nej, men det är många saker man håller reda på. Och det är ni som ska ta hand om det här också sen. Eller de som sitter kvar vid makten också. Och hur kan du garantera att det här inte bara blir en byrålådsprodukt? Ja, det är jag övertygad om att det inte kommer att bli. Och jag ser också fram emot att ta emot de här kloka förslagen. Det var lite kul att få lyssna till Olle idag och få lite heads up. Men det här är naturligtvis en extremt prioriterad fråga för regeringen som helhet. Så är det. Tack så hemskt mycket alla för att ni tog er tid här uppe i den här panelen. En varm applåd.